Studion nu Bo Rothstein som är professor i statsvetenskap vid Göteborgs universitet och Thomas Hammarberg, tidigare Europarådets kommissionär för mänskliga rättigheter. Välkomna hit båda två. Bo Rothstein, du skrev under julhelgen en debattartikel där du argumenterar för att det borde bli förbjudet att ge till tiggare. Vad vore poängen med det? Poängen vore att tiggeri är i grunden förnedrande. Om man ger till tiggare så kommer man montera fast dem i en förnedrande situation. Vi byggde ju en gång i tiden välfärdsstaten för att folk inte skulle förnedras när de behövde hjälp. Skulle man få igenom ett sånt här förbud så skulle man ju framförallt straffa inte de utsatta, de som tigger, utan de som ger. Alltså en parallell med sexköpslagen. Vi ska inte straffa de utsatta. Ett sånt här förbud skulle också tvinga svenska politiker att både stödja de här insatserna som redan sker i EUs regi i Rumänien för den här gruppen. Men skulle ju också framförallt sätta press på Rumänien att lösa det här problemet. Vad skulle det innebära för antalet tiggare på svenska gator, tror du? Jag tror det skulle minska, så mitt argumentation är ju inte mot medmänsklighet utan mot förnedring. Jag tycker man ska göra som den här kvinnan sa i reportaget, om man nu vill här och nu till de här åtgärderna kommer på plats, stödjer den här gruppen, så är det bättre att ge till organisationer typ Stadsmissionen, typ Rädda Barnen, typ Röda Korset som har utvecklat modeller för att stödja de här grupperna utan att förnedra dem. Det är förnedring vi ska komma åt. Du ger inte själv till tiggare på gatan? Inte numera. Nej. Thomas Hammarberg, vad ger du pengar? Ja, jag ger då och då. Bidrar du till förnedringen av de här människorna? Nej, förnedringen för de här människorna är i den bakgrund de kommer ifrån och att de är i en nödsituation. De kommer hit totalt utblottade, och precis som det här reportaget visade. Och att ge dem är inte att förnedra dem. Förnedringen kommer av det förtryck och det diskriminering som de har utstått för så lång tid. Så och den här idén om att, för det första är det ju alldeles omöjligt att hitta en form av en lagstiftning när man ska förbjuda att ge en gåva. Så det är en sätt att provocera en diskussion, men det är ju inte särskilt meningsfullt. Jag skulle vilja se den jurist som kan definiera hur ett förbud mot att ge en gåva skulle faktiskt se ut. Men det viktiga är, och även när jag inser att det här är inte en lösning på deras problem, utan lösningen måste komma genom politiska reformer. Om vi förbjuder att ge eller om vi förbjuder att ta emot gåvor utav tiggarna här, så kommer det att bara leda i Rumänien till exempel till att de ytterligare stigmatiseras. Där kommer det uppfattas som att de trasslar till det hela, att de ger ett dåligt rykte för landet, och att vi förbjuder någonting i samman med dem, det är ytterligare en bekräftelse på att det här är inte bra människor. Så det är ingen lösning, utan vad som behövs är kraftfulla politiska reformer i de här länderna de kommer ifrån, och där kan EU spela en viss roll. Vad tror du om det Bo Rothstein säger, att det också skulle han tror att det skulle sätta press på svenska politiker att ta hand om människor som... Jag tror inte alls på det. Jag tror inte alls på det. Däremot så tror jag faktiskt att det faktum att det nu finns tiggare på gatorna har skakat om många människor och börjar leda till en viktig debatt. Och kanske den här debatten kan vara ett inslag i detta. Bo Rothstein, vad säger du? På vilket sätt menar du att den här pressen skulle uppstå på svenska politiker om man... Alltså, jag har studerat svensk politik och socialpolitik i 30 år. Att svenska politiker skulle kunna göra något sånt här utan att sätta den pressen på Rumänien är helt omöjligt. Låt mig understryka, Rumänien är inte något jättefattigt land. Jag har rest mycket i länder som är betydligt fattigare än Rumänien. Och jag har sett mycket mer elände än vad jag borde ha sett i de här länderna. Men där ser man inget gatutyggeri. Gatutyggeri ser man däremot mycket i USA som ett stormrikt land. Alltså det finns ingen logik i det som Thomas Hammarberg säger, att Rumänien inte skulle ha råd att lösa det här problemet. Det är bara snö. Men är de intresserade av att lösa det? Nej, det är detta som är problemet. De är inte intresserade att lösa det därför att vi sätter inte press på dem. Alltså om namnet Gustav Möller är bekant, som skapade den svenska välfärdsstaten. Den skapades ju för att folk i nöd inte skulle behöva förnedra sig. Du vill använda den här gruppen, och jag tycker det är vedervärdigt. Du vill använda den här gruppen, det skriver du DN, för att göra en politisk demonstration för din politiska linje. Och jag tycker det är extremt cyniskt att vilja använda en grupps förnedring för att driva hem den här politiska linjen. Det där är ju det är rena fantasierna. Jag vill inte använda den här gruppen. Alltså, problemet är att de har förtryckts och diskriminerats i sina ursprungsländer så länge. De är i en absolut nödsituation. De får inga jobb.
det är ingen idé att försöka tigga i Rumänien, därför de kommer inte få några pengar där. De söker sig ut till andra länder för att överleva. Och det är detta som är en signal till oss om att vi måste ta ett visst ansvar. Ett huvudinstrument för oss är EU. Och EU har inte gjort tillräckligt mycket här för att lösa det problemet. Jag är självfallet inriktad på att deras misär måste lösas så att de slipper komma som tiggare. De vill inte, det framgick också av reportaget. De vill absolut inte tigga. Men de är så djupt förnedrade att de tvingas att be om allmosa från oss. Och att förbjuda oss att ge en allmosa löser naturligtvis inte alls den här situationen. Alltså det fungerar ju inte på det viset. Vi har ju väldigt många lagar som inte fungerar därför att vi straffar folk, utan därför de innebär en normförändring. Vi fick lagen mot barnaga. Vi har lagen mot att man inte får skräpa ner, man får inte betala mutor, man får inte ge till terroristorganisationer. Vi har väldigt många sådana lagar som inte innebär att vi straffar folk i huvudsak, utan de innebär att vi förändrar vad man anser är ett rimligt beteende mot en utsatt grupp. Och jag tycker inte det är ett rimligt beteende att använda en utsatt grupp för att driva hem en politisk poäng. Om det nu är väldigt bra som du tycker att den här gruppen tigger på svenska gator, då har jag en fråga. Jag har inte sagt Får jag fortsätta? Varför ska inte de fattiga i Calcutta få komma hit och tigga? Varför ska inte de fattiga från Sydafrikas länder, townships, komma hit och tigga? Bo, jag säger självfallet inte att det är bra att de här och tigger. Utan jag säger att de är i en nödsituation där de känner sig tvingade att göra detta. Och vi ska göra vad vi kan för att lösa misären som ligger bakom att de känner sig tvingade att tigga. Det, men fram till det ska de problemet. Få tigga. Du vill vänta till att Rumänien blir som Danmark. Det kommer inte hända i vår livstid. Jag säger bara att det inte är realistiskt att kriminalisera vare sig tiggandet eller att ge en gåva. Det måste till politiska lösningar som tar det här problemet på allvar och inte hitta på sina skenlösningar. Men där börjar ju min artikel. De verkar du också tro på, Borårdstein, att det behövs så att säga i Rumänien, det behövs en förändring. Vad talar för att ditt förslag faktiskt skulle leda till att de här människorna i Rumänien fick det bättre? Svenska politiker, framförallt inom EU, skulle kunna sätta väldigt mycket större press på Rumänien. Det finns ett språk som en regering som den i Rumänien förstår, det är pengar. Rumänien tar emot väldigt mycket pengar, inte minst för det här problemet, men de gör väldigt lite. Om de fick väldigt klart för sig att vi accepterar inte att vi har ett EU-land som systematiskt sysslar med etnisk diskriminering. Så får det inte förekomma. Då skulle någonting kunna hända, men så länge de får tigga i Sverige så behöver inte den rumänska regeringen göra så mycket. Jag håller absolut med om att det behövs ett bestämt budskap till Rumänien och de andra länderna som de också kommer ifrån. Men ditt förslag är inte det budskapet. Budskapet måste komma genom politiska reformer inom EU-parlamentet, kommissionen i Bryssel och genom regeringens agerande. Det här att förbjuda folk här att ge en allmosa då och då löser absolut inte det problemet. Därmed drar vi ett streck i den här debatten. Stort tack för att ni kom hit båda två.